Första stationen. Jesus dömes till döden. Jerusalem är sig likt. Det ekar av röster och steg på de stenlagda gatorna kring pretoriet. Försäljarnas och de lekande barnens skrik trängs i de trånga passagerna, och doften av skulor och oskyldigt blod mängs med kvinnornas ytliga prat och de segervissas kommandorop och glåporden från soldaterna. Hör hur de ropar: det finns bara vi, det finns ingen Gud, det finns bara vi. Gudsmannen skall dödas. Den blödande fångens gudom är det bara Pilatus som anar. Men han glömmer att säga: spika mig också på korset. Och hopen sig fram till den utstötte banar. Hör hur de ropar: det finns bara vi, det finns ingen Gud, det finns bara vi. Det är blodets lag och penningens lag som alltjämt sitter i. Vad ska vi med gudsmannen? Släpp Barabbas fri. Är det inte nog att vi alla haft tålamod att befatta oss med något så löjeväckande, meningslöst och i grunden avskräckande som en människa som säger sig utan ersättning vilja offra sitt liv för andra? Det kan ju alla se, när det inte ens hans vänner är villiga att försvara honom. Att det där om att den som ej älskar sin broder som han har sett, han kan ej heller älska Gud som han inte har sett. Det är ren och skär lögn. Det finns ingen Gud. Det finns bara vi. Fråga Thomas. Fråga Johannes. Fråga Jakob. Och Petrus. Jesus ska straffas. Släpp Barabbas fri. Jerusalem är sig likt. Det ekar av hämnarnas blinda skrik. På Gabbata ger Pilatus efter för folkets och kejsarens vilja. Se människan. Se den dödsdömda och av sina egna förföljda och av oss alla gisslade människan. Han som uppväckte Lazarus. Han som botade den blinde, vilkens käpp ännu hörs mot stenläggningen. Han som förlät den syndfulla, som vi med vårt hyckleri fördömer, vi, de rättfärdiga. Det är vad Pilatus tänker när han förgäves vädjar till Herren själv om ett svar. Men Herren tiger. Domen är redan given. Det är bara exekutionen kvar. Hör hur de ropar: det finns bara vi, det finns ingen Gud. Det finns bara vi, vi, vi. Jesus ska straffas. Släpp Barabbas fri. Och Pilatus tvår sina händer. Thank you.
Andra stationen. Jesus tar korset. Se människan. Se mänskligheten. Vad menar du, käre Pilatus? Du tar väl inte parti för en vanlig bråkmakare? Igår gav han sina lärjungar för mycket vin. Ingen av dem kunde neka. Några somnade in. Och när de idag fick veta att mästaren dömts till döden begrep de ingenting. Och inte begrep de vad domaren läste, allra minst hans latin. Nej, Gud är farlig för allmänheten. Han ska bort. Han ska förpassas till evigheten. Se människan. Se mänskligheten. Hur ska vi kunna föreställa oss att Gud, som alltid framställs som överheten, i detta blödande nu tar på sig alla de brott som vi sedan Adams och Kains tid i kärlek och hat begått? Se människan. Se mänskligheten. Att han som är upphöjd över oss alla, att han som har makt att en värld befalla, att han som har makt över Rom och Pilatus, Herodes och Hannas och Kajafas, prelaten, att han som har sagt att han är en konung vill dela vårt bröd och bland syndare bo, det kan vi aldrig tro. Hur ska vi jordvarelser kunna tro att vi med våra intressen, med vår egoism och vår ångest och svaghet kan resa oss upp till Guds svindlande klarhet? Hur ska vi jordvarelser kunna tro att den där stackaren som låter sig hunsas, som låter sig dömas och plågas som vi, som låter sig kläs i en tiggares kläder, är Gud? Det finns ingen nåd. Han ska dö. Han ska dö. Vi vill inte vara som han. Han är varken Gud eller man. Han är en narr som spelar konung. Bär törnekronan fram och bjälken till hans kors, så får han mäta sig i synd med oss. O kristne, dödsprocessionen börjar sakta. Centurionens häst har spjärn mot de tunga, räfflade stenplattorna. Soldaterna i legionen som ska hjälpa honom att bana väg sluter till honom sedan de lämnat sitt spel. Se människan. Se hur han bär sitt kors som en fånge. Han som är Gud blir bland fångar en fånge. Se vilken börda vi blivit för honom. Han som oss frihet så många gånger. O kristne, vilken ofattbar nåd att få bäras av en Gud som är trofast och mänskligt nära. Vilken nåd att få smaka hans vin och hans bröd, när han vet att vi alla är skuld till hans död. Vilken ofattbar nåd att han alltjämt älskar oss, fast han vet att vårt svek ska tynga hans kors. Se människan, se korset. Vilken skillnad i storlek. Guds kärlek förvandlade korsets pina. Och det är svårt att förstå att hans synder är mina. Se hur han lider och ändå tiger han.
Tredje stationen. Jesus faller för första gången under korset. Han faller. Han är svagare än de andra. En lärd, en vekling, som inte är van att vandra med tunga bördor. Som vi, som ständigt under det romerska hotet, får vandra som oxarna under oket. Han faller. Nyss var han så modig och envisades att bära korset själv, fast man slog honom blodig. Trodde kan hända att han på det viset äntligen hade fått en pilgrimsstav till paradiset. Han faller. Han darrar under sitt kors och visar med denna sin svaghet att han inte är van att slåss. Han är inte van att gå som en man i ledet, att gå i takt med oss andra som lärt oss att gå av kameler. Han faller. Det är inte som på teatern. Det är inte konstlat. Det är som vore han inte vaken. Så trött är han. Han har ju inte sovit som lärjungarna och ingenting har han ätit sedan han kvällen förut delade brödet och vinet med dem som han förgätit. Han faller. Ej långt från Damaskusporten håller han med sin svaghet tillbaka den mäktiga processionen. Han kanske behöver mat. Han kanske ber om vatten. Vad är det för prat? Man måste hålla takten. Han faller. Vem var det som klängde sig fast vid hans kors? Vem var det som knuffade honom? Vem slog honom så att han skulle falla och bli till ett åtlöje inför alla? Se hur han lider och plågas för oss. Han tar vårt elände, han tuggar vårt stoff. Som ett oskäligt djur med en omänsklig börda. Han fördrager sin lott, det oerhörda. De romerska legionärernas hjälmar och spjut glimmar i solen. Nu ändrar man riktning och processionen drar åter västerut. Han har rest sig. Han har vuxit genom att visa sin svaghet. Han har vuxit i lidandet och bödlarnas saga börjar gå mot ett slut. Han har rest sig. Det råa skallet som det överöste honom med vid svindelanfallet har tystnat. Och blodet på hans knän och på händerna har stannat sitt flöde. Och han går utan att klaga över sitt öde. Mot avrättningsplatsen. Han har rest sig. Han har fallit och rest sig. Thank you.
Fjärde stationen. Jesus möter sin moder. Befälhavaren, judarnas skräck, svänger sin piska för att tända en glimt i de okunnigas ögon. Han ser ut som en svart rovfågel när han vänder sig om för att övervaka processionen. Han vet hur man triumferar över ogärningsmän. Soldaterna reflekterar hans blick som blixten. Den träffar sitt mål när den grymme med ögonen slår det tvänne sturska förbrytarna för att se hur mycket det tål. Men ondskan ej längre dem når. De väntar på bödlarnas hämnd och anblicken av martyrens blod giver dem mod igen. Det är mycket folk, nästan som i ett upplopp eller en folkfest. Trängseln vid Lazarus hus hotar att skrämma rådsherrarnas vita mulor, svalorna stiga i jubel och störta med hisnande skrik, medan folkmassan rör sig allt långsammare och nyheten sprids. Maria, svindlarens moder, har kommit hit. Maria är där. Hon ser sitt barn som lider för människors skull, också för hennes. Hon ser hur han dignar under sitt kors, hur han tålmodigt släpar på lydnadens ok, ej med högburet trots och förtvivlans mod, men med kraften hos den som tror. Maria är där. Hon har sett hans förnedring, sett hur korset och smärtan vuxit på vägen till Golgata, som vår frälsning är, sett hur ensam och trött och övergiven han är. Hon försöker att fånga hans blick bland de många som trängs omkring honom för att se hans ångest och vånda inför det som ska ske. Hon försöker att finna en plats för att hinna möta hans tårfyllda ögon innan de slocknar i döden. Hon vill genskjuta den hop som larmar och gå med framåtsträckta armar sin blödande son emot, men ryttarna som är vana att hejda mödrar som sina söner vill följa tillåter ingen kärlek att blomma i det skoningslöst tomma. Men bödlar är inga förlossare. De kan inte hindra en moder att se sitt barn när det våndas och lider. De kan inte hindra en älskande son att se sin moder, vore hon aldrig så långt därifrån. Han ser henne. Hon är lika ensam som han. Deras blickar mötas i världarnas larm. De kan inte tala som förr med varandra. Med ett ögonblick möts de bortom de andra. Han ser henne. Bara en blick som förvandlar mörkret i världens mitt till ett oförgängligt himmelskt ljus som han vill ska slå rot i vår smärtas djup. Han såg henne. Hur kunde han se hennes blick bland så många som stod där de dödsdömda gick? Maria är stum av den höga synen. Hon har sett sin förlossare, Gudasonen. Hon har mött hans outsägliga smärta och förnummit en del av den i sitt hjärta. Och lusten att ropa om nåd och förskoning har förbytts i namnlös tacksamhet över alla människors delaktighet i försoningen. Thank you.
Femte stationen. Simon från Kyrene tvingas hjälpa Jesus. En och annan börjar förstå, börjar älska den människa han spottar på, börjar älska den dödsdömde mot sin vilja, börjar tänka att världen är galen och tom, att han lever i andlig fattigdom, att han själv är en hedning och lika rå som bödlarnas kamarilla. En och annan undrar i avskildhet varför ingen går fram och gör slut på det, som för alla ändå är meningslöst, obarmhärtigt och meningslöst. Men de är alla för svaga i tron. De är inte vana att våga. De är inte vana att svara sitt ja på frälsarens tysta fråga. De är inte vana att glömma sitt jag och minnas den himmelska tonen. De följer den käraste illusionen, minsta motståndets lag. Men den verkligt lidande har inga illusioner. Nyss mötte hans blickar den enda människa som kände hans hemlöshet helt och fullt. Nu är han åter ensam och korset han bär på är tyngre än alla människors skuld. Hur ska han orka? Hur ska han komma till Golgata? Han går där för hela mänskligheten och ingen tycks veta det. Ingen, allra minst legionären som bär skylten med den dödsdömdes namn och brott. Ja, kärlekslös, utan att se det, är världen där han sin kallelse fått. Men om han får misslyckas så får inte världen det. Det är vad soldaterna tänker när de ser att han vacklar under sin börda och hotar att göra exekutionen om intet. De söker en man som kan hjälpa den lärde vekligen judarnas skam, men ingen går fram. Så hjärtlösa är de. Då får kaptenen som för befälet syn på en frodig bonde som med sin hacka på axeln är på väg hem från fälten med sina söner. Det är Simon ifrån Kyrene. Honom beordrar kaptenen till korset för att hjälpa att bära. Men tycker bonden att hjälpa en brottsling går hans ära för nära. Men han tvingas till det. Jag, ursäktar han sig och torkar svetten ur pannan. Jag? Varför just jag? Jag har inte tid, jag gick bara förbi. Är på väg hem från morgonens arbete. Måste hem och äta. Måste. Det är bra, Simon, avbryter honom kaptenen. Du hjälper den där med korset. En märklig order av en kapten som representerar våldet. Och Simon lyder motvilligt. Han kan ju inte veta vilken nåd, vilket högtidligt ögonblick det var när han orden fick. Han vill inte, men han bär ändå. Hur många av oss har ej handlat så? Han vet inte vems hans broder är, vad han dömts för och vilken börda han bär. Men han bär ändå. Han är inte ensam. Hela mänskligheten är med honom. Thank you.
Sjätte stationen. Veronica räcker Jesus svetteduken. Jerusalem är sig likt. Det vimlar av folk i gathörnen och i sidogångarna. Och den som vill se på fångarna måste tränga sig dit. Det kan bli revolution. Trots allt en ganska ovanlig dödsprocession, viskar en tvehågsen månglare. Soldaterna driver undan de nyfiknaste, slår dem och gör dem illa. De blinda står alldeles stilla och lyssnar till bödlarnas skrik. Doften av hästarnas träck och oset från nystekt olja kommer emot dem i vågor med vinden. Och inifrån grändernas snickarbodar hörs hammarslag och sågar. Alla måste se honom, också de oberörda. Men ingen utom en främmande bonde får rädda hans heliga börda. Hans eviga pina, hans kärlek, den oerhörda. Alla måste se honom, uppleva något av hans närvaro. Utom hans egna lärjungar förstås, som följer honom på avstånd. De har sett den heliga nattvarden, sett honom och gripits av fruktan att bekänna den lidandes namn. Men fastän han nu är en bild av förnedringen, så är bilden sann. Den är negativet till segern, lotsen i dödsskuggans land. Det är vad en kvinna ser, som plötsligt och med en moders kärlek utsätter sig för folkets smälek genom att hon, sedan hon från sitt fönster upptäckt den lidandes ansikte, springer utför den branta trappan i sitt rikemanshus och slår upp sin dörr och rusar fram till den pinade utanför. Hennes mod skapar trygghet och ljus. Hon faller på knä och mot hans anlete trycker hon lätt sin finaste huvudduk. Hon vill svalka hans svidande panna, så som han svalkar en sjuk. Men soldaterna kör iväg henne. Hon får inte torka hans ansikte längre. Det kunde ju verka som en bekännelse. Och processionen tar fart på nytt, som ett vandrande fängelse. Men i huset med den branta trappan sitter i bävanden unga Veronica och betraktar den en gång vita slöjan som nu bär frälsarens bild. Han har lämnat henne en del av sig själv, lämnat en bild av sin vånda. Åt den helgade kvinnan som alla såg och som ändå satte sitt liv på spel har han givit ett outplånligt minne av en kärlek som allting ger. Allt finns där, vår grymhet, vårt svek och vår kärlekslöshet, vår synd som han bär som ett brottslingstecken. Men också hans kärlek till människosläktet, hans stora håg till förlåtelse. Vad Veronica måste ha blivit förvånad när hon upptäckt vad ingen upptäckt förr. Att hon kom fram bland så mycket människor, att hon fick upp sin dörr.
Sjunde stationen. Jesus faller för andra gången. Vad han får lida för oss, en människa som du och jag skulle kvävas. Vi skulle gå i ett rus av trötthet, famla i smärtans mörker som blinda och slutligen stupa av hunger och törst och i tystnad bäras bort på vårt kors. Så är det. Det är korset som bär oss. Det är hans kors som i lidandet bär oss. När vårt eget livsmod plötsligt sviker och tvivlet i svarta stunder förtär oss, är det hans uthållighet som bär oss. Han är vårt enda hopp. Nu nalkas han det mörka och låga valvet som leder till Jerusalems marknad. Där månglare, tiggare och beduiner kackla i kapp med höns och kalkoner och giriga bönder sitt budskap sänder med rök från bränder i sidogränderna. Här i gatukorsningen är den stora Gennatporten belägen, genom vilken de snart ska lämna staden. Är det därför alla har stannat upp? Nej, han har fallit på nytt. Han har fallit och slagit sitt huvud blodigt. Och den svettige Simon slår ut med händerna och försöker att fresta några av bönderna att komma och hjälpa den modige. Men en soldat hinner före och han skrämmer de andra. Han slår med sin piska och ryter åt fången att resa sig upp för andra gången. Men det svar han får är en vädjande blick från en broder i djupaste nöd och betryck. Från en broder som svikits av dem han älskar och många som tror att han sparkats av hästen tycker han redan är död. Och de ropar av glädje, han är död, han är död. Men han reser sig, hans kraft kommer åter och den långsamme Simon körs bort av soldaterna. Hans tid är ute, han behövs inte längre. Och de nyfikna skingras som agnar för vinden. De stannar vid marknaden bland sina vänner. De stannar vid det som är trevligare och trängre. De föredrar festen och marknadsmusiken framför de blodiga skriken. Och man förstår dem. Det är inga nödrop som når dem. Han har rest sig och processionen kan vandra vidare. Han är åter ensam med lagens beridare. Han är åter ensam med de i grunden maktlösa som han ber för och lider för och som han vill frälsa. Det är detta som tynger honom, att de många glåporden kommer ifrån dem han vill hjälpa. Han minns Getsemane kvällen innan. Den ångest han kände i ödestimman, då han bad att bli fri från sitt kosmiska lidande, då han trodde att kärlekens heliga tvång skulle duka under för jaget. Men Herren visade än en gång att kraften fullkomnas i svaghet. Han har rest sig, hans smärta kan inte döljas. Den som inte vill följa den utanför muren skall av dess eko förföljas. Blott av dess eko och bindas därvid så länge världen lider. Till den dagen hör inte till jordisk tid då världens smärta tiger. Thank you.
Åttonde stationen. Jesus talar till de gråtande kvinnorna. Det är i månaden Nisan. Utanför muren möter ett grönskande landskap. Ett landskap i hoppets färg. Det ger åt den yttersta dagen trots allt ett försoningens drag. Den dag då allt som varit fördolt i kärlek ska uppenbaras. Men dessförinnan, vilket fruktansvärt slut. Inte för oss som ser det på avstånd, men för honom som skall för våra synder hängas på världens kors. Ingen som glömmer för vem han lider äger ett levande hopp. Han ska härda ut. Han ska orka bära det tunga, för evigheten tillhuggna trädet, när jorden under hans fot börjar gunga. Hur ska han orka bära sin dyrbara börda tiden ut? Tänk om han inte kan lida till slutet när han är så nära. Bed för honom, låt honom bäras av böner. Bär honom som mödrar bär sina söner. Glöm ej vad frälsarens gärning betyder. Glöm ej din kärlek för den som lider. Men ingen gör något. Där står en skara sörjande som vid en vanlig begravning. Kvinnor mest. De är i alla fall mänskliga. Men män finns där inte många som stannat. Utom soldaterna förstås. De som har en godtagbar ursäkt och som får betalt för spektaklet. Om någon av dessa skulle gå fram till honom och läsa något som liknar en mässa för honom, innan de andra också driver jäck med honom och på hans gässa återfäster den fruktade törnekronan, vad skulle det göra för skillnad för honom? Han är redan bortom sitt eget lidande, men innan han frälsningens Golgata når, som ska ge en mening åt fångenskapen, åt mänsklighetens pina och död, finns ännu en nådetid för oss, som vid lidandes vägen begråter hans nöd. Han vill få oss att se att det är vårt kors och vända vår gråt från medömkans skimmer till en sorg efter Herrens sinne. Därför samlar han sig till den sista profetia. Han talar till kvinnorna vid sin sida som trycks tro att de lider mer än Maria. I Jerusalems döttrar, gråten icke över mig, utan gråten över eder själva och över edra barn. Och med dem allt som står i väntan och gråter. Och de ser på hans ögon och på hans händer och på korset som på hans skuldror hänger. De gråter, men ej över sig själva. Därför talar han till dem om domens dag, då de moderliv jubla som ej fött barn och som framtidsplaner ej välva. Thank you.
Nionde stationen. Jesus faller för tredje gången. O Guds lam som borttager världens synder, kan ingen för vilken du lider hjälpa dig fram? Kan ingen av oss som tiger bryta tystnadens skam? Har vår tro inte längre en himmel? Har vår längtan ej längre ett namn? Tyngd till jorden han skrider mot Golgata. Under korset han giver oss mod. Genom elden han bure smärtan för att hålla sitt heliga ord. Ej ett lidande finnes i världen som ej han är beredd att lida. Men hans krafter är slut och ännu en gång han faller vid bödlarnas sida. Se människan. Se hur han oskyldigt pinas för att Guds kärlek till oss, de förhärdade, i sin fullhet ska synas. Se hur han pressar sig fram i förtvivlan och plågar sig före den sista vilan. Se hur han vårdar vår växande börda. Vad för slags frukt skall vi därav skörda? Hur ska vi kunna se och förstå att Gud älskade världen, sin fiende, så? Att han utgav sin ende och älskade son till att dö för att vi skulle leva. Till att offras och skymfas med hat och hån. För att världen skulle få del av ett lån, en läkedom som kan hela. Den kärlek som kommer ovanifrån och som aldrig sitt mål kan förfela. O, du ensamma själ, som i lidandets natt har förvarat så väl vår armods skatt, som i djupaste nöd brytt dig om vår själ för att smärtans träd ska blomma. O, du människors son, som vill sona vårt brott och bära vår skuld, lik en mask sitt stoft som vill dö och låta miraklet ske mellan dödens mull och korsets trä. Du reser dig åter på dödens väg, omätligt hög och omätligt djup är din eviga kärlek till människans nöd. Du famnar all jorden och alla du når, både de som prisar och de som sviker ditt heliga namn där du går. Så nära din ångest, ditt eländes djup, har ej någon bland människor varit som du, som nu. Så nära vår ångest att allt är slut, har ej någon människa varit som du. Lär oss inse att utan din helande kraft kan vi aldrig betvinga vår syndiga art, kan vi aldrig välsigna vår ödesväg. Ingenting är förgäves när du är med.
tionde stationen. Jesus berövas sina kläder. Nu är han framme. De sista stegen gick han i ett förklarat gudomligt kraftfält. Gick liksom på en solstråle till Golgata. En barmhärtig herde hjälpte det darrande lammet. Nu är han framme. De tar ifrån honom korset, det stora, tunga och oförgängliga korset. Korset han själv har burit. Han är framme. Se hur han står med de andra fångarna, bland dagdrivarna och soldaterna, bland de skriftlärde och prelaterna, utmattad och nästan förvirrad, som en idol efter ett gatlopp. Ovan att plötsligt inte längre känna tyngden, uttittad, fullkomligt ensam i sitt elände, föraktad, ögonen tyngda av tårar och blod, den vanställda kroppen full av sår, våra brister ristade i hans hud, inte en människa längre, begapad som en som förgått sig mot alla, som slaven som trott att han kunde befalla, som en kättare som förvanskat ordet, som ett barn som skymfat sin fader och moder, som Kain när han mördat sin broder och beledd som den druckne Noa. Så börjar de slita av honom kläderna, den sönderdragna, nedblodade och av jord nedsmutsade vita manteln och den avskyvärda narrkåpan som Herodes klätt honom i. Och med bältet får han ett extra slag för sitt skamlösa svineri. Han blir knuffad och översköljs av spottloskor. Han prisges och de andra fångarna också. Det är som om hela mänskligheten hade vänt sig emot honom för att framkalla inför hans nakenhet det hemskaste av helveten. Allt har de tagit ifrån honom, hans frihet, hans vänner, hans gudomsblick och hans härlighet, och det som är kvar väcker avsmak och skrämmer en vrångbild av kärlekens majestät. Se människan, se vad vi har gjort henne. Den nakna, förpinade människosonen har ingenting att skyla sig med. Och när bödlarna ser att hans läppar är torra, att han lider av törst och är nära att falla, så bjuder de honom att dricka och ger honom i förväg några droppar av vin blandat med galla. Men han vill inte ha mer. Han vill inte att vi ska se. Han vill inte att vi ska upptäcka mer av det som döljer sig bakom förlåten. Så tålig är dens kärlek som bara vill ge och som inte vill bli begråten. Thank you.
Elfte stationen. Jesus spikas fast vid korset. Där hänger han nu. Korset är rest på Adams gässa och nedanför håller soldaterna fest. De dricker och skålar för broderskapet och så kastar de lott om hans blodiga trasor. De delar hans kläder och pekar på skylten Pilatus har skrivit ovan hans huvud, judarnas konung. Och de skrattar åt honom och smädar honom medan de ännu vågar. Och ogärningsmännen som hänger på sidokorsen känner att de har mer gemensamt med honom som blivit korsfäst som dem än med de många som bara har kommit för att se på och beklaga sig för varandra. Soldaterna och de andra som går med osynliga piskor i händerna och bara längtar efter att slå. Där hänger han nu. Med huvudet böjt, vår Gud som vi så grundligt förnekat. Så vill vi ha honom, spikad på korset tillsammans med dem vi hatar. Och Judas går fram till honom och säger: jag förstår dig nu, Herre. Förlåt mig, det var inte så illa ment, men det är redan för sent. Kajafas är inte lika blygsam. Han gläder sig åt att den som botat så många sjuka och gjort så många fattiga rika och tröstat så många bedrövade nu själv har störtats i samma olycka. Han kan inte hjälpa sig själv. Andra har han hjälpt. Sig själv kan han inte hjälpa, ropar han med de andra till den korsfäste. Men den korsfäste talar inte. Det är hans smärta som talar. Det är såren som honom plågar, men oss hugsvalar. Det är hans utsträckta armar. Det är hans bloddränkta panna. Hans ögon och munnen tom på saliv. Varje anletsdrag säger: du behöver ej frukta, ej vänta detsamma. Jag lider för dig. Varje anletsdrag talar om viljan att offra, om viljan att offras och härda ut, om den svages styrka att lida stilla och om glädjen att tjäna till livets slut. Så blir törnekronan de satt på hans huvud, en segerkrona, en frälsningskrona. Han som lider har kommit till världens nöd för att med sin död våra synder sona. Han ska aldrig bli fri. Han ska alltid hänga som ett offerlamm på vår grymhetsträ. Han ska aldrig dö. Han ska alltid leva för att bära vår skam och vår hädelse. Det är slut. Han är utlämnad åt oss, åt våra spikar, åt vårt trots. Det är slut. Han är fastspikad vid oss och kan ej komma loss. Thank you.
Tolfte stationen. Jesus dör på korset. Han är döende. Det finns ingenting mer att se. Det mörknar på allvar kring de tre som snart ska försvinna i själens dunkel i väntan på nådens förlösande under. Det är nästan tomt på nyfikna människor. Blott några få vill se honom dö. De flesta har gått. De fick sikte på annat. Men Maria, hans moder, har stannat. Hon står där tillsammans med Johannes och tänker på lidandets kärna och sanning. Olyckliga, de som Golgata skådar, världsaxeln från vilket livet utstrålar. Maria Magdalena är också där. Hon kysser hans fötter och skrämd hon hör hur den ene förbrytaren svär och begabbar och ger mästaren skulden och hjälp begär, men också hur den andre honom försvarar. Hon lyssnar till korset och korset förklarar. Så slocknar solen och klippan rämnar och förlåten rämnar från tabernaklet. De sörjande ser hur hans tvivel sig hämnar. De hör hur han ropar: min Gud, min Gud. I ångest de frälsaren ensamma lämnar innan de får frid. Hans hjärta stannar, hans ögon brista och hans fader vår har för evigt tystnat. Dödskampen är över. Det är fullbordat och rövarna bida sin tid. Han är död. Det är fullbordat. Och när krigsmannen sticker sitt spjut i hans sida rinner hans blod i välsignelsens kalk som ska hjälpa oss alla att lida. Han är död. Han kan inte se någon längre. Men han håller sina välsignade händer över alla som sett hans själanöd och som faller på knä vid korsets fot. Han är död. Och vi ska också dö. Vi ska också spikas på korsets trä. Vi ska också känna en brännande törst och slunga vårt rop ur kvalfullt bröst. Så hjälp oss, Herre, i dödens stund att räcka till lidandets kalk vår mun, och hjälp oss alla att i vår nöd med glädje smaka din kärleks bröd. Du ensam känner vad hjärtat ber, vårt rätta hemland du ensam ser, och därför lever vi alltjämt i hoppet att du ska möta oss alla på korset.
Trettonde stationen. Jesus tas ned från korset. Tänk att han behöver var och en av oss för att det ska vara fullbordat. Det är vad hans moder Maria känt när hon hört de förlösande orden. Hon tänker kanske på vad han sagt både till henne och till Johannes, att de ska vårda sin himmelska skatt och se på varandra och hjälpa varandra att tro på det lidande ljusets makt i den värld som så många förbanna. Han älskar oss alltså. Han älskar oss fastän vi svikit honom och förrått honom. Och därför måste vi korsets dom och kärlekens underställas. Vår ondska vi ej förneka kan, men faller i stoftet som han. Han är död, som vetekornet trampas i jorden och dör, för att en gång nytt liv ska spira därur är hans död. Det var därför han led. Det är därför och vi måste lida och dö som han. Så tänker Maria när han tas ned från sitt kors, vår blödande frälsarman. Och de sveper honom som man skyddar en frukt som man vill ska bevaras. Och så är det slut. Johannes håller hans tunga huvud och en pilgrim försöker trösta Maria. Maria som en gång honom födde bär honom åter, och därför vet hon hur tung den syndabörda är som han måste bära åt oss. Och Maria från Magdala håller hans fötter som ännu bära smörjelsens doft. Det är vår kallelse till att tjäna var lidande själ vi ser, och likt Maria än i det sista fördraga vad livet ger. Nu kan vi ej längre bara se den lidandets lidande. Vi vill ge av oss själva och lida med honom. Det är vår kallelse till diakoni. Men föga kan vi förutan dig. Du ensam kan oss hjälpa. Osalig den som får hjälpa dig att borttvätta sårens sälta. Dock över oss vila vår egendom som tycks oss så oumbärlig, att vi som vill till Jerusalem ej ense om vägen är. Se, världens kristna är själva skulden till kristenhetens splittring. Därom vittnar den djupa sprickan vi ännu ser i den blågrå klippan. Thank you.
14:e stationen. Jesus lägges i graven. Men så som klippans rämna är djup, så är och hans lidande i oss. Hans medlidande som varar till tidens slut. Och den smärtfyllda vägen till korsets klippa har förvandlats till himmels trappa. Han har lämnat sitt kors för att gå till oss. Och det finns inte längre någon grav som ej han vet av. Han har uppsökt oss i vårt djupaste djup, tröstat den fattige och den som är sjuk. Han har stigit ner bland de döda för att frälsa oss från att förbli maskars föda. Den eviges pina är äntligen slut. Nu ska han bäras i mörkret ut. Nu ska han läggas i klippans grav att vänta på påskens ljus. Ty på tredje dagen är det sagt, ska hans kärlek bryta dödens makt. Ska hans kärlek vältra stenen bort, som från himmelens härlighet utestängt oss. Han är vårt ljus i dödens natt. Han är jordens och himmelens eviga skatt. Han låter oss se i sitt öppna hjärta vår egen nästas heliga smärta. Han kommer emot oss och graven är tom. Det finns ingen död i hans kärleksdom. Det finns ingen död som ej bytes i glädje, och ingen människa lever förgäves. Han kommer emot oss med öppna armar och för oss till frid när världen larmar. Och stor är vår lycka första gången vi verkligt förstår att han är uppstånden. Det är ej på jorden vårt hjärta jublar, och maktlösa står det förgängliga skudar. De kan ej förgöra den glädje vi känner av kärlekens kraft från frälsarens händer. Maria från Magdala hälsar den högste, och som den första kristne budbäraren, hon skyndar till staden för att vittna att han har stått upp från de döda. O Herre, ditt löfte är segerkransen. Din kärlek oss tröstar och bär i dödskampen. Allt hopp är ej ute så länge vi dig i lidandets mörker finner. Du ensam kan ge oss den eviga frid som vi lik en ljusning förnimmer.